ProProffs Quizmaker. Man går till proprofs.com och så skapar man sig ett konto där. Och nu är jag inloggad. Då har de lite olika produkter. De har olika polls, alltså att man kör en undersökning och så ser man resultaten live, hur eleverna röstar. Service är ju, survey och formulär är samma sak, att man kör en enkät. Och så finns det games och så vidare och store. Men nu är vi inne då på quiz. Och då trycker vi på create a quiz. Och då tar vi att vi ska ha ett flervalsalternativ. Vi ska kunna score, betygsätta det. Continue. Här uppe skriver vi quizets namn. Då skriver vi test quiz. Här kan man köra en liten beskrivning. Detta är bara ett test. Och vill man då till exempel lägga in en liten inspirerande video till det här testet så kan man trycka på Embedded Media. Då får man först gå till YouTube och så söker man på någonting. Vad ska vi ta? Gunilla Persson. Men vi kan se om det finns Lilla bloggen till exempel. Lilla bloggen mattemys. Mattemys, det är ny mys i den, mattemys. Då vill jag ha in den här filmen som är lite inspirationsfilm i början. Då går jag ner en bit på dela. Så trycker jag på bädda in och så kan jag välja storleken. Här nere, men nu tar vi den här storleken, så bara kopierar jag det. Så går vi in här och så trycker jag på Embedded Media. Och så klipper jag in koden, så trycker jag på OK. Och så trycker jag på, vad är det för typ av test? Och då brukar jag ta Education. Så, då har vi fått en liten introduktion. Och nu ska vi ta lite frågor. Och då tar vi Multiple Choice, alltså flervalsalternativ. Och då skriver vi frågan här. Ja, vi trycker på edit också. Edit, och då skriver man frågan här. Hur gammal tror? Hur gammal är flickan på bilden? Och så tänker jag mig att man lägger in en bild här då. Det är någonting man vill undra om. Eller vem var det på bilden? Och då finns det antingen en länk om du har en adress till bilden. Eller upload. Och då väljer man en fil. Då tar vi den tjejen där. Send it to server. Så får man vänta lite beroende på hur stor bilden är. Eller beroende på vilken uppkoppling man har då. Och så trycker jag på OK. Och sen har jag alternativen här. De ska få gissa på 1 år. 2 år. 3 år. 4 år. Här till vänster markerar ni det rätta svaret. Och hur gammal var flickan på den här bilden? Hon var 2 år. Här nere kan ni ge en förklaring till uppgiften. Hon har ju inte napp längre. Därför måste hon vara runt 2 år, eller vad det nu kan handla om. Så går man ner en bit och så trycker man på save. Nu blir den lite utsträckt här, ser ni det? Men det kan ni gå in och redigera. Vill ni haft en film till exempel som ett alternativ? Tar ni multiple choice och sen trycker ni på edit och sen tar vi frågan här uppe. När hände historien? När utspelade sig händelsen på filmen? Frågetecken. Och så går vi ut och så söker vi reda på, och då tänker vi att vi tar andra världskriget. Andra
världskriget. Och det är ju viktigt att ni tänker att när ni tar en film så bör det ju inte stå på klippet vad filmen handlar om. Om vi exempelvis tar den här filmen, då står ju andra världskrigen, Schweiz. Då är det ju bättre att ta Children of the Holocaust. Det är ju inte lika lätt att förstå kanske vad det handlar om. Och så trycker jag på dela, bädda in, kopiera koden, stanna vid den så vi slipper höra den, gå tillbaka hit. Och så tar vi embedded media och så stoppar vi in koden där in. Okej. Okay. När utbildar sig händelsen på filmen? Och så kör vi lite alternativa då. Första världskriget. Och sen kör vi andra världskriget. Och så ska vi se om de hänger med. Så tar vi tredje världskriget. Och här kan man ge en förklaring då. Och så trycker vi på save. Och så kan vi preview, alltså att vi vill se det. Då kan man ju tänka sig den här bilden, där har vi liksom introduktionen. Och så kommer inte vidare då om att jag trycker någonting här, Eva 1 heter jag, start. Ja, det blir en jättestor bild, då kanske man ska reglera storleken. Och så kommer alternativen här och så gissar vi, next. Och så ser man också att det var fel svar och då får man reda på aha och sen next question. Det finns lite man kan gå in och pilla på. Om vi trycker på done där, att vi är klara med det här testet. Som faktiskt är väldigt användbart. Om vi går in på edit settings så kan ni välja hur länge eleverna ska få frågorna. Maximum time to complete quiz. Och då har ni totala tiden för att köra testet tror jag på. Inte hittat att man kan ta varje bild. Det är möjligt att det finns om man tar betalvarianten. Order of questions, number of questions. Hur många frågor det ska vara per sida och så vidare. Det finns ganska mycket att pilla på här. Väldigt användbart. Det jag märkte då att efter 10 elever har varit inne och svarat så får jag ett mejl där det står att nu är det bäst att uppgradera. För nu kan du inte följa din elevers resultat. Så efter 10 svar så kan man inte följa elevernas resultat i gratisvarianten. Men om man gör det här för att eleverna själva ska testa sig, då spelar det ingen roll. Men tänker man använda det som prov så måste man ju köpa den här varianten då.